åt jag som den där lilla käften full med råttor. Bara svansarna kunde hänga ut och så man såg vem du var. Fan vad jag hatar din jävla äckelgubbe! De är som marsmänniskor. Snuten kommer! Vad är det? Långtradare. Gör detsamma. Imma på rutorna. Vad är det, Ann-Marie? Jag har haft ett samlag. Du måste stanna! Trivdes inte tjacket hemma, va?